Ja, mina vänner, då var det Ice Bucket Challenge. Nu hade inte jag så mycket is, men det får kompenseras med vattnet. Tack Fredrik Varmdahl för nomineringen. Och jag nominerar Katrin Dyngvold, Josefin Thorsson och Jan Schau. Hagna! Ni har 24 timmar på er, Josefin, Dyngis och vad var det nu du hette?